Men apropå Anna Dahlberg här, ledarskribent i Expressen. Nu kommer jag inte ihåg allt hon har skrivit, men det är väl ändå ett bra exempel på att på ett allmänt problem som vi har haft länge i Sverige, människor saknar ju föreställningsförmåga. Mm. Alltså, de kan inte tänka lite längre än den verklighet som vi har just nu. Nu har vi 1 miljon invandrare eller fler, och vi har fått en hel del ny kriminalitet med det. Då måste vi ha ett övervakningssamhälle. Jaha. Det måste vi väl inte alls. Ja, för tillfället så kanske vi måste ha det. Vissa människor måste ha övervakas. Men på sikt så ska vi naturligtvis inte ha de här problemen överhuvudtaget. Det är det. De måste ju försöka börja tänka lite längre. Och våga börja tänka lite längre. Om det dessutom är så att de har tittat bakåt, tillbaka på sin egen utveckling. Man inser, jag har ändrat åsikt. Jag tycker nu att invandringen är ett problem. Det tyckte jag inte för 10 år sedan. Då kanske det är dags att börja bli lite självkritisk. De som hade rätt för 10 år sedan kanske har rätt även nu. Och på sikt så är det naturligtvis omfattande liksom, återvändande, utvisningar, återvandring. Det är det som kan lösa problemen. Det är bara en tidsfråga till hela, tills hela etablissemanget också inser det. Men ja, det är roligt för oss så länge de inte inser det, för då är vi ensamma om att inse det. Ja, vi får väl se om de inser. Alltså jag är tveksam. Det finns många miljöpartister och socialdemokrater som jag aldrig tror kommer inse det här. 100%, så är det, absolut. Men de är en minoritet kanske. Expressen är ju någonstans mitt emellan. Liksom. Så de är ju ändå en politisk kraft i samhället som förflyttar sig. De följer opinionen. De förföljer liksom där som det är okej att tycka och tänka. De leder ju inte opinionen. Nej, nej, nej. Aldrig försök att tänka lite längre nu. Men, ja, alltså det viktigaste är väl att tänka att hade vi inte haft politiker som Reinfeldt och som Stefan Löfven och Magdalena Andersson som bara lät det strömma in migranter till Sverige utan någon som helst krav, inga krav, de får bara, här har ni pengar, ni får göra vad ni vill, vi har inga, men inga tillräckliga starka lagar för att lagföra människor som begår brott heller, då hade vi aldrig behövt sitta här och diskutera att en chilensk medborgare som misstänkt för människor och våldtäkt mot barn har tidigare fått pengar av svenska staten för att han har suttit häktad i ett svenskt fängelse. För att först och främst hade han inte varit här. Och för det andra, jo men han kanske borde blivit utvisad första gången han begår ett brott. Varför ska en människa som inte är medborgare i Sverige få stanna kvar även om det är något som narkotikabrott för att begå ännu fler brott? Ja, nej, men det blir ju den här konsekvensen av det hela. Och sen, jag tänkte, du sa bara Reinfeldt och Stefan Löfven, du vet, det här går tillbaka till Carl Bildt. Man ska inte glömma hans del här som rev upp Lucia-beslutet. Men nu var du inte född på glada 90-talet, jag var inte heller så gammal då. Det var Sörman som var ung och vacker på den tiden. Men det är liksom, det här har ju pågått så himla länge i Sverige. Ja, visst. Med det här politiska vanstyret när det kommer till synen på migration. Det. Mm. Sen under Löfven och Reinfeldt-åren, eller Reinfeldt och Löfven-åren, för att vara korrekt, då öppnar de ju portarna helt. Men faktum är det är 2 miljoner uppehållstillstånd på ungefär 20 år i Sverige. Ja. Det är det man ska komma ihåg. Ja, men jag återkommer till att jag tycker att vissa liberaler här och exempelvis Anna Dahlberg som sagt, jag har inte läst allt hon har skrivit, de saknar föreställningsförmåga, tror jag det heter. Alltså förmåga att tänka lite längre än det jag har just nu framför ögonen. Försök att tänka längre. Jag var inne på det när jag pratade om den här högavlönade arbetskraften. Vi har ju pratat mycket om arbetskraftsinvandring här på Riks och andra har också kommenterat det. Om vi fortsätter att släppa in jättemånga välutbildade, väletablerade indier och kineser till Sverige, vad får det för konsekvenser på sikt? Ja. Det tänker de inte på. Vi behöver kompetent arbetskraft. Ja, nu kanske vi behöver det. Men vad får det för konsekvenser på 20, 30, 40 år? Det måste vi också tänka på. Ja. Stora, starka eliter i Sverige som inte har någon lojalitet med Sverige. Och som konkurrerar ut vår egen lilla elit. Mm. Men så långt tänker de aldrig. Aldrig. Nej. Nej, men tillväxten först, sa man. Ja, tillväxten först. Vinsterna. Men en sak som man alltid kommer tillbaka till är ju att vi har ett system som fungerade bra och hade fungerat om vi hade liksom laglydiga svenska medborgare som någorlunda laglydiga. Ja, någorlunda laglydiga som följde det. För då hade vi inte, alltså det är ju samma sak med alla många bedrägerier och alla de här assistansbedrägerierna som vi har sett. Det är ju oftast inte liksom svenskar som begår dem heller. Så att allt rasar ju om man... Det har ju rasat så snabbt så man har inte hunnit med. Liksom. Nej, just det. Och det som är så sorgligt är ju liksom att många nu, och jag tänker speciellt på mina barn och yngre generation. Nu ska jag inte säga att det var att jag är uppvuxen under 90-talet. 90- och 2000-talet var ju det. Och det fanns ju liksom stora problem
då. Men visst, att många nu i en generation kommer in att det här är det normala, att det ska skjutas vid skolorna. Handgranatsattacker är en normal grej. Alltså, till exempel att jag såg att det var en skjutning i Malmö nu på morgonen. Ja, flera beskjutna uppgav polisen. Mm. Ja, det var en notis. Ett flerfamiljshus, en detonation i det, eller en explosion nu på morgonen i Norrköping. Ja, notis på det. Mm. Alltså det här nya normala hade vuxit in i, för jag kan ändå komma ihåg att var det ett fall av en våldtäkt, det var ju huvudrubriker länge, redan på 90, sena 90-talet, 2000-talet, det var liksom en snackis. Mm. Nu är det så här, ja, det är en notis. Förut var det ju så att det var ju ett brott som egentligen kunde bli uppmärksammat hela sommaren. Givetvis händer det ju fortfarande att något brott sticker verkligen ut, mm, men det är ändå liksom, det är den här apatin, eller vad man ska säga, från samhället eller från makthavarna, från journalisterna, att det här är det nya normala. Mm. Och det här ska man finna sig i, att det är inte ens en stor grej längre. Och det är ju det som är så himla läskigt, för det här är inte normalt. Det här är inte så ett samhälle ska se ut. Pratar man med folk från utlandet, det är liksom inte så att de säger, ah, men vad bra, så här har vi alltid haft det, välkommen till vår värld. Utan nej, folk blir ju chockade, mm, när de hör hur utvecklingen har gått. Och det var ju till exempel Daily Mail, var det ju en stor krönika nu, en brittisk journalist som skrev till exempel om hur Sveriges multikulturella idéer, eller det multikulturella paradiset, hela den illusionen har splittrats nu. Mm. För att nu har vi att folk springer runt med automatvapen i trapphusen och öppnar eld och handgranater, bomber. Och det är inte normalt, och vi ska inte som svenskar acceptera det här och sitta där och knyta näven i fickan och bara, åh nej, men nu, det är skit, men åh ja, Anna Dahlberg vill trycka upp övervakningskamera överallt istället. Mm. Men det kommer fortfarande inte lösa problemet. Det är liksom som om du är cancersjuk, så här. Det är som att du slutar röka, bara, ja, det är väl ett bra första steg, mm, men du måste börja behandla problemet också. Mm. Mm. Ja, det finns många dimensioner där. Jo, det finns det verkligen. Och det, men det som, jag ska, förlåt, nu avbröt det. Jag kom, ja, bara på mig. Det som är en ständig återkommande refräng. Alltså, om det så hade varit idag, för 5 år sedan eller för 10 år sedan. Det är ju att exempelvis en tidning som Expressen, att de hela tiden ligger efter. Be dem, kan ni förklara hur det här ska bli bra om du blickar framåt? Om du är proaktiv. Liksom, hur ska vi ha ett bra, tryggt Sverige om 20 år där svenskar känner sig hemma? Kan du förklara det, Anna Dahlberg, eller någon annan? Har ni någonsin överhuvudtaget tänkt tanken? Nej, bara hela tiden följa utvecklingen. Och då liksom anpassa sina åsikter. Och så sitta och chockeras över att det finns några oanständiga människor som säger någonting annat. Sen får de oanständiga rätt. Vad konstigt. Ja, man undrar ju när de ska sluta chockas över den grejen. Att de ska vara väldigt, väldigt arga. Ja, just det. Och sen så här, okej, nu håller vi med dem. Och sen är de väldigt, väldigt arga igen. Ja, och sen exakt så, samma sak. Ja, nu är det klimatmålen liksom. Ja, man kommer till det. Ja, men ska bli fattiga, ja, för att Romina ska trycka upp reduktionsplikten lite till. Liksom. Ja. Och sen kommer de landa om 10 år och säga, ah, vänta, det här blev inte så bra. Så att det är Kina och Indien som släpper ut istället. Mm. Ja, så. Det skulle vi ha tänkt på. Vi var naiva. Mm, ja. Vi får väl se när de vaknar på riktigt.